det är så lyckad renovering. Verkligen fantastiskt, Magda. Tack, Ers Majestät. Greger och jag, vi är jättenöjda. Ja. Men det är svårt att hålla efter så här gamla saker. Nej, men prata inte om det. Vi har ju 1600-talsgrund. Åh, 1600-tal? Nu blir jag avundsjuk. Nej, men det här är väl också 1600-tal? Ja, och själva väggarna, ja. Men grunden, det är 1300-tal. Är det så gammalt? Ja, vår släkt kom ju hit långt innan vi fick, ja, kungamakten. Men det är ju många gamla släkter som har varit kungar ett tag. Så det är ingenting att prata om. Nej, ja, ja. Det är ingen fara. Tack, Ers Majestät. Och det var mycket kort tid på medeltiden. Så det är ju länge sedan nu. Och jag tycker allvarligt talat att det är skönt att vår släkt lämnade kronan ifrån sig. Ha? Ha? Men det var något Magda ville visa. Jo, just det. Kom med mig bara här nu så ska jag visa. Jodå. Den här köpte Gregor och jag på en auktion i Annecy i somras. Den har tydligen stått i någon slottsträdgård en gång i tiden. Oj, den är ju helt otrolig. Ja, men visst. Alltså, Ludvig den 14, han älskade ju fontäner. Och Gregor brukar säga att ett slott är inte ett slott utan en fontän. Ja. Voilà! Ers Majestät, vad har ni för fontän hos er? Och vi har ingen fontän för tillfället. Tror jag. Nej, vad säger ni? Ska vi gå in och ta en kaffe? Ja, det gör vi. Det står att jag var på Sturehov och att jag pratade skit om Helene. Lyssna. Enligt en källa nära hovet tycker Lovisa att den danska prinsessan är en förvuxen fjortis. Men vad är det här? Får de skriva vad som helst, eller? Har du inte sagt det? Jo, men inte till den här reporten Joel Bergvall. Jag undrar om det är Nathalie som har sagt något. Vem är det? Det är Maddes kompis egentligen. Men jag vet inte, jag tyckte att hon verkade så snäll. Ja, men testa då. Så vet du om hon är läckan. Vadå läckan? Ja, du vet, om ett företag misstänker att de har en läcka så kanske de planterar falsk information hos den där personen. Men då kanske hittar på att Mercedes nya bil har 5 hjul. Så om tidningarna skriver om det sen så förstår du att okej, det är den personen som är läckan. Men Oskar, du fattar inte. Nathalie har inte planterat någon information. Okej, jag tar en till. Men snälla, kan du inte bara hänga med lite? Jag behöver hjälp här. Men det är du som ska plantera informationen till Nathalie. Alltså falsk information. Det är så här snaskiga grejer. Så om tidningarna sen skriver om det, då vet jag att det är hon som är läckan. Då tror jag att det är bättre att man planterar sann information så att det verkar trovärdigt. Okej, fast mitt råd är att du sprider falsk information. Men mitt råd är, stora smarta Oskars råd är såklart bäst. Ja, fast det var du som kom till mig. Jag behöver inte ge dig några råd. Och du kommer inte få några råd av mig. Ja, fast jag vill inte ha några råd av dig. Men snälla Oskar, kan inte du bara försöka klara dig själv lite? Jag fattar inte att du bryr dig. Men jag bryr mig inte. Det är Magdalena som bryr sig. Hon och hennes uråldriga, anrika familj som har varit här sedan stenår. Det spelar väl ingen roll vilken släkt som är äldst. Vi har varit här i 400 år. Du vet, för dem är vi fortfarande nyinflyttade i området. Grunden till deras slott är sedan innan före dinosauriernas tid. Det verkar lite som att du bryr dig. Nej, men jag bryr mig inte alls. Okej. Men alltså, tycker du inte vår trädgård ser lite trist ut? Den är väl fin, vadå? Jag tycker liksom, jag vet inte, det är något. Nej, den är väl fin. Lisa och Sven, känner du? Vilket härligt väder vi har. Ursäkta, Ers Majestät. Jag skulle bara vilja säga en sak. Ja? Det är ju bara några dagar kvar nu. Tills jag går i pension. Ja. Vad trist att du ska sluta. Det har ju varit några år. 47 i december. Ja. Så att jag ville bara tacka för den här tiden. Det har varit en stor ära. Ja. Tack. Tack så hemskt mycket, Ers Majestät. Ja, tack själv, min vän. Jag vet ju att de heter Nisse och Sven, men jag vet inte vem som är vem. Åh, gud, vad pinsamt. Det var tur att han inte fattade. Kvittar väl, har man ändå slutat? Vadå kvittar? Nisse och Sven har ju alltid hört ihop och jag har alltid sagt tjenare Nisse och Sven. Om en av dem slutar, då faller ju allt. Jag kan inte säga tjenare Nisse och Sven, inte bara Nisse eller bara Sven. Och han som kom fram och tackade och allt. Ja. Alltså, det här är dåligt, pappa. Det här är människor som arbetar för oss varje dag. Jag vet. Men, vad? Hej, hej.
Men vet du vem som är vem? De är så lika. Ja, jag har ingen aning. Men du, varför pratar du inte med Björkman? Nej, det går inte. Jag vill inte att personalen får reda på det. Men du, vet du, den här broschyren, vem är vem i hovet? Det finns nere i expeditionen. Alla som jobbar i hovet står i den, så ni så sen är garanterat med det. Vem är vem? Bra, bra. Oskar! Oskar! Kom ner från Sture och då stod han där och väntade. Och så frågade han om jag ville ha skjuts, och det ville jag såklart. Han är ju så himla söt. Men det behöver inte betyda någonting, men det känns som det verkligen. Förlåt Nathalie att jag avbryter det här. Men jag måste faktiskt bara prata med dig om en sak. Den är lite känslig. Är det okej? Ja, absolut. Gud, vad skönt. Det är Oscar. Han har 40-årskris. Och han är totalt nere. Jag har aldrig sett honom så här förut. Nej, det är sant. Han bara sitter hemma och ugglar, du vet. Och så här. Ingen hör av sig av hans kompisar. Är det sant? Men shit, vad deppigt. Men skojar du? Och han gråter ju flera gånger om dagen. Och jag vet ju inte vad jag ska göra. Nej. Hjälper man någon som är ledsen? Men gud. Gumman. Händer också. Klassiker. Men inte konstigt att han är deprimerad. Nej. Gud, jag förstår att du behövde få prata om det här, gumman. Gud. Sa jag att han hade fotsvamp? Goddag, Ers Majestät. Goddag. Kan jag hjälpa er, majestät, något? Nej, tack. Ja, förresten. Ni kan skicka upp kanske några pennor och ett block. De där ser ju väldigt trevliga ut, de här limstiften. Så jag tar två sådana kan jag ta. Ja. Och sen ska du ha den där också? Ja, just det. Vilken är det? Förlåt? Vem är vem i hovet? Det är den där anställdas namn står med. Ja, just det. Det har jag faktiskt inte tänkt på. Men... Sen tror kungen fick den sista. Mats, vi får beställa fler utav vem är vem i hovet. Vem är vem i hovet? Hans majestät tog den sista. Det är min adjutant Björkman som behöver den. Han har glömt några namn. Det är trist. Tack ska ni ha allihopa. Jättebra jobbat, hörni. Tack. Tack, Sofia. En källa nära hovet berättar att prinsen har tappat två tänder på grund av dålig munhygien. Han luktar förfärligt enligt källan. Ja, men det var faktiskt inte jag som spred ut det där. Det var Nathalie. Ja, men det var ju du som berättade för henne. Du visste ju att det här skulle komma ut. Nej, det visste jag inte. Och förresten så var det ett test som var din idé. Ja, men här, inte att berätta om mig. Men snälla du, jag var i ett pressat läge. Och Nathalie, hon stressade mig hela tiden. Ja, varför sa du ingenting om dig själv då? Men vad skulle jag säga då? Att jag skulle ha tappat två tänder, ha en 40-årskris, begynnande flint, bitter. Nej, Oscar, det är faktiskt inte jag. Det är du. Då beräknas renoveringen klar om 2 veckor. Bra. Ja, så om det inte var någon som hade något mer... Ja, det var en liten sak jag skulle vilja återkoppla till tidigare ärende på mötet. Det var någon som nämnde något om en slottsfontän. Ursäkta, men jag tror nog att det var Ers Majestät själv som pratade om det. Alltså, jaha, det kan hända hur som helst. Så ja, det är väl väldigt trevligt om slottsträdgården kan utvecklas lite grann och skapa inspiration för besökarna där. Jaha. Jaha, ja. Och det har ju pratats om att Statens fastighetsverk skulle vara med och finansiera liknande projekt. Så att ja, hur som helst. Jag vill bara säga att jag stödjer förslaget. Ja. Men ett slott utan en fontän, det är ju inget riktigt slott, eller hur? Jag är ledsen, Ers Majestät, men fastighetsverket kommer nog inte att kunna bekosta en fontän. Nej, men det behöver ju inte vara en fontän. Herregud, det struntar jag i. Huvudsaken är ju att man kan få inspiration, eller hur? Men när det ändå har pratat om en fontän så kanske det är lika bra att vi kör på det. Ja, möjligen att vi kan söka dispens till nästa års budget, men ja och nej. Ja, Erik. Ludvig den 14:e älskade fontäner. Alltså, ja, det kanske han gjorde. Ska vi inte... Vänta lite. Man skulle kunna anlägga en labyrint. Ja, av liguster. En labyrint?
Ja, men det är kanske en bra idé, ers majestät. Ska vi säga så? Men Ludvig den 14 älskade väl för fan inte labyrinter? Du får försöka se det här lite positivt. Jag menar, nu har vi hittat läckan. Jag slutar umgås med Nathalie och problemet är löst. Ja, det är jättebra. Förutom att alla går omkring och tror att jag är ett illaluktande tandhälsykvarn. Men vad spelar det för roll? Det är ändå inte sant. Nej, men vet du vad? Läsarna tänker inte så. Vet du hur de här tänker? Okej, nu ska vi se här. Ingen rök utan eld. Nej då. Eller vadå? Är det sant? Har du en 40-årskris eller? Ja, jag fick en. Nu. Tack. Förlåt, Oscar! Varför sprang du iväg så där? Blev du sur? Ja, nej, inte alls. Jag blir bara så irriterad på hur de behandlar dig. Herregud, du har ju velat ha en fontän i evigheter. Ja, ja. Ja, men det kommer väl ihåg i somras i San Rafael där vi stod och så sa du, åh, det vore något. Sa jag det? Ja, visst. Och det är klart att du ska få som du vill. Jag är med dig till 100%. Nej, Ulrika, det går ju inte. Statens fastighetsverk har ju sagt nej. Men fast. Tror du att faraonerna, när de byggde pyramiderna, tror de ringde upp Statens fastighetsverk och frågade om lov då? Men varför skulle faraonerna ringa Statens fastighetsverk? Nej, exakt. Du hör ju själv hur dumt det låter. Ja. Vet du vad? Vi får helt enkelt bekosta den själv. Jo, men du förstår att det är en bra affär. Därför att fontänpriset är på väg uppåt, så det är en klok investering, älskling. Ja, vad fan, kör på det. Bra, ers majestät. Ja, vad kostar en sån där? 250 000. Ja, det är nu. Alltså, väntar vi ett halvår, då kostar den 300. Vänta lite här. Det är möjligtvis inte så att Magdalena Bonde har en sån där. Det handlar verkligen inte om något sånt. Alltså, jag vill ha en fontän bara. Ja, du sa ju att jag vill ha en fontän. Ja. Och det är det. Ja. Också. Och jag. Men herregud, Erik, vi är ju överens. Nej, jag vill inte längre. Då tycker jag det låter mycket bättre med en sån där labyrint i sånt fall. 250. Det. Nej du, den gubben gick inte. Ska du inte ha någon frukost? Ja, du hittar den. Får se. Sven och Nils. Uh-huh. Ja, han till vänster måste ju vara Sven då, va? Ja, men vem står till vänster? Man ser ju inte vem som står till vänster och vem som står till höger. Jo, men han har ju huvudet till vänster. Ja, men han har ju större delen av kroppen till vänster. Så det måste ju vara han som står till vänster. Nej, jag tror att man utgår från huvudet. Alltså, det är svårt. Ja. Jag vet inte. Hur kan man ta en sån bild? Det är ju obegripligt. Kanske inte vill bli igenkända. Nej, inte ens Sven och Nisse vet vem som är Sven och Nisse. Men du, varför kan du inte skicka efter henne utan honom? Se till Björkman att du vill prata med Nisse så får du se vem som kommer upp. Bra, gubben. Snyggt. Björkman! Jag blev förvånad att ers majestät ville sköta pappersarbetet. Jag trodde hovets personal gjorde sånt. Jo, det är klart. I vanliga fall så. Ja. Kan den här nu vara monterad och klar och vatten och allting imorgon? Absolut. Jag har tre gubbar som fixar det. Mm. En helt annan sak. Jo, jag måste säga att jag och min fru är stora beundrare av ers majestät. Ja. Ursäkta att fråga ers majestät, men... Skulle det vara okej med en liten autograf? Visst. Ja, tack, det är till min fru. Ja, såklart. Ja, ett litet minne bara. Jag skulle ha frågat först, ursäkta, den är till min fru. Hon skulle så väldigt gärna vilja träffa er. Ja, visst. Får hon det? Förlåt? Ja, hon sitter i bilen där, just nu faktiskt, där borta. Skulle hon kunna få komma fram bara och hälsa? Jaha, nej, det går inte. Nej. Nej, jag har ett oerhört viktigt möte precis som jag ska in. Men annars självfallet en annan gång så... Ja. Då var det bara det här kvar då. Sådär. Vad? 340 000? Ja. För en fontän? Mm. Nej, men snälla, är det i guld eller? Ja, faktiskt. Det är lite bladguld här i detaljerna om man tittar noga. Jag för mig att han skulle iväg på något ärende, men Sven kan nog... Ja, men skicka upp Sven då. Jag tror i och för sig att han var upptagen med jordleveransen. Det är kanske bättre att jag skickar upp Nissen. Ja, ta och skicka upp Nissen nu. Vet ni vad, ers majestät? Jag skickar upp den första jag får tag på. Nej, för fan! Jag måste ju veta vem du skickar upp. Ska det vara så svårt att förstå? Förlåt, Björkman. Ta nu bara och skicka upp Nisse så blir det nog bra. Absolut, ers majestät. Ska jag säga varför? Ja, säg att jag vill diskutera rosenrabatten. Ers
Majestät, får den ändå till inköpspriset. Jag tjänar egentligen ingenting på det här. Ers Majestät, jag har verkligen gjort allt jag kan för att få ner priset. Men gör lite till. Ja, det är klart. Jag kanske kan gå ner lite till och se det här som ett minne. Om... Jaha, åh herregud. Och kungabarnen, de bor fortfarande hemma. Jaha, ja, det är inte varje dag man får en exklusiv intervju med prinsessan. Nej, tack. Så här är det att jag har lite information, men jag skulle vilja vara anonym. Anonym? Mm, i intervjun. Alltså för att jag förstår ju att du vet vem jag är. Jag är prinsessan Lovisa. Men i texten så skulle jag vilja vara en källa nära hovet. Ja, visst. Om det är så att ni vill avslöja någonting, då kommer vi inte att röja er, prinsessan. Det är helt säkert. Okej. Okay. Och ni vet, jag kan fixa löpet och framsidan och flera uppslag, så det kommer bli maximal exponering på det här. Så här är det. Oskar har ingen 40-årsgris. Inte? Nej. Nej. Men... han har inte tappat några tänder. Han mår jättebra. Okej. Okay. Åh, gud så skönt. Ja, det var allt. När kommer det tryckas? Ja, prinsessan, jag är självklart jätteglad över den här informationen, men... att skriva att prinsen inte har någon 40-årskris, det är lite som att skriva att det inte har varit någon jordbävning. Ja, vad är det för fel med det då? Det kan jag väl göra. Det står ju ändå bara en massa negativa saker i tidningen. Okej, jag förstår. Men det är inte så att det är något annat som ni vill berätta? Nej. Jag kan ju såklart inte lova någonting. Vi har det ganska fullt just nu, men... Du kanske kan twittra om det. Jag tror att det är ganska fullt där också faktiskt. Sist jag tittade. Där. Så. Nu är jag tyvärr upptagen. Det var väldigt trevligt att träffas. Jaha, det var trevligt att träffa prinsessan. Men nu ska ni få rusa vidare. Jag kan tänka mig att det är mycket att göra. Ja, det är det väl. Det måste vara stressigt för er ibland och för drottningen. Ja, hon har ju syns överallt och hon har massa bollar i luften hela tiden. Mamma, ja, hon har följt upp. Ja, men ändå tappar hon aldrig humöret. Vad sa du nu? Hon tappar humöret. Nej. Jo, det gör hon. Nej. Hur var det? Ja, häromdagen så var hon på NK med Säpo. Oh, hallå, Nisse. Vad bra att du kom, Nisse. Rosenrabatten, det ser förresten fantastisk ut, Nisse. Tack, Ers Majestät. Men... bra jobbat, Nisseman. Nej, jag skojar lite. Vänta, Nisse, ska du få se här. Titta här. Har du sett det här? Ser du? Här är jag, 5 år. Ser du vem det är? Det är du, Nisse. Jag minns det så väl. Du lärde mig sköta en rhododendron. Det var ju underbara somrar vi hade, du och jag, Nisse. Jag minns det så väl. Och det har betytt så mycket för mig, förstår du. Så att jag har bestämt, Nisse, att du ska få den här bilden. Det är jag som är Sven, Ers Majestät. Inte Nisse. Nej. Ers Majestät ville ju tala om rosenrabatten, så att det blev jag som gick upp. Sven, ja... det är... ja... just. Jag är lite trött i huvudet idag. Så att, Om Ers Majestät ursäktar så har jag mycket att göra. Ja, visst. Det är väldigt bra jobbat, Sven. Mm. Det är så fint att... Ers Majestät är hemlig. Såg du idag då? Naja, det är bara a little something som jag tänkte jag ville visa. Inget märkvärdigt alls. Gud, vad spännande. Förresten, har ni hört om Charlotta Mensers grannar? Nej, vadå? De har skaffat en fontän. Har de?
Han som är gift med engelskan. Nej, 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 nej. De bor i USA nu. Nej, det här är någon ICA-handlare från Göteborg. Så jag säger bara, det får räcka nu. Mm. Så Gregor och jag, vi tänker riva vår. Ska ni? Ja, vad ska vi göra? Alla skaffar ju en fontän. Det är ju som att ha en sån blå studsmatta i trädgården. Så jag säger nej, tack. Förlåt, vad var det som majestät ville visa oss? Ja, jag ville visa att... cyklamen, egentligen. Den, vi hade ju krysantemum förut, men jag vet... Ja. Nej, och jag tycker inte det är någonting att visa. Ska jag säga, utan vi går in. Titta här då. Ja, titta här då. Titta här. Alltså, kan ni förstå det? Fastighetsverket har bara smält upp också en fontän. Ja, välkommen. Så här har jag det. Alltså, Erik och jag har ingenting att säga till om alls. Vad tycker du, majestät? Jag kan inte ha vad som helst i trädgården. Det är faktiskt... Jag bor här. Förlåt? Jag ska lösa det här med fastighetsverket sen. Ja, det är jag, tack, tack. Adjö, ja. Hörrni, ja. Nej, men dessa med fontäner överallt. Ja, man blir tokig. Nej, men hör ni, hör här. Enligt en källa nära hovet har kungen ingen koll på personalens namn. Inte ens de som jobbat där i 40 år kommer han ihåg. Vad är det? Ja, men snälla, och drottningen kan ha ett fruktansvärt humör och kontrollbehov enligt en källa nära hovet. Grundar det sig ett komplex för hennes lågadliga bakgrund. Helt otroligt vad de hittar på. Det är väldigt, väldigt obehagligt. En källa nära hovet. Vad betyder det? Ja, det betyder att det är en källa nära hovet. Mm. Vad är det för källa? Ja, det är en källa nära hovet tydligen.